Nu ska ni få träffa en riktig inspiratör, nämligen Shahrzad Kiavash, som drabbades av en ovanlig bakterie för 3 år sedan och tvingades amputera nedre delen av benen. Idag laddar hon för triathlon som hon ska göra i augusti. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Det är en fantastisk historia, men vi börjar från början. Vad var det som hände dig? Det var 2012, va? Ja, precis. I mars. Så jag hade varit på jobbet och sen hade jag varit på gymmet. Och sen efteråt började jag känna att jag hade någon slags konstig smärta i min mage. Som fortsatte under kvällen och blev värre och värre. Och så fick jag feber och jag hade ont i kroppen. Och mitt hjärta slog jättesnabbt och jag hade svårt att andas. Så... Det där gick ganska fort, det händelseförloppet, eller? Ja, precis. Det var väl 7 på kvällen som jag började känna det och dagen därpå på morgonen togs jag till sjukhuset. Jag vet inte vad klockan var, men det var på morgonen i alla fall. Mm. Men hur fick du hjälp? Jag ringde ambulansen den första gången för att jag hade bröstsmärtor och sådär. Men då sa de att det finns ingen indikation på att du är sjuk, för jag hade ingen feber och inget annat förutom att jag var stressad. Så de sa att du ska nog ringa hit någon, för vi vill inte lämna dig ensam. Och då ringde jag min bror som kom med sin vän Daniel. Och det var ju de som räddade mitt liv då. För de, sen, vad hände sen när de hade kommit över? Ja, då var det ju värre och värre. Och sen så sov jag i mitt rum och de sov i vardagsrummet. Och sen vaknade jag på natten och var jättetorr i min mun. Och skulle gå till köket för att dricka vatten. Och när jag har gått ut i köket då, så har jag ramlat. Och de har vaknat av det här ljudet, det dunset då. Och då har de tittat och då har jag varit blå i ansiktet och inte kunnat andas. Och då har de ringt ambulansen en andra gång. Mm. Och då kom du in på sjukhuset. Vad hände därefter? För jag vet att du blev nersövd sen. Ja, precis. De sövde mig på en gång för att min andning hade kollapsat. Och mina lungor hade börjat nästan... Alltså jag kunde inte syresätta mig själv. Så de fick koppla in en respirator och sådär. Hur länge låg du nersövd? I 13 dagar. Vad tänkte du när du vaknade? Jag tänkte inte så mycket. Jag var väldigt sederad och sen så... Jag förstod ju inte vad som hade hänt och mina föräldrar försökte förklara att du är jättesjuk, du har varit på sjukhuset. Men jag kunde inte ta in det. Jag tyckte bara det var underligt. Hade de fått något svar på vad det var för fel då? Ja, precis. Jag hade fått en blodförgiftning till följd av meningokocker. Och det är en ovanlig bakterie, men också när den väl bryter ut är den oerhört dödlig och farlig. Men vad är det som då händer med kroppen när den bryter ut? Alltså den går in i blodomloppet och så sprids den ju med blodet. Och då sprids gifterna tillsammans med blodet runt i hela kroppen. Så jag fick en multiorgansvikt som betyder att alla mina organ slutade fungera. Och främst utsatt är ju då hjärtat och hjärnan i det. Men hur kan man bli smittad av en sån bakterie? Nej, den är luftburen, så ja, man får den via luften. Men reagerar alla på samma sätt av den här bakterien? Nej, det är först när den hittar en lucka eller kommer in i ens blodomlopp då, som den faktiskt bryter ut. Och det är då man blir sjuk. Annars kan man vara en aktiv bärare av den utan att faktiskt bli sjuk. Okej. Mm. Men sen fick du spendera ganska lång tid på sjukhus? Mm, 7 månader sammanlagt var jag där. Och hur många operationer blev det? Blev 40? Ja, lite mer än 40 har vi räknat det till. Vi har inte... Men jag vet att vi har lite bilder också från sjukhuset här. Här ser vi när det kommer ut från... Vad var din tanke när de berättade om att du var tvungen att amputera benen? Jag kanske hade det lite på känn. Jag förstod ju eftersom jag togs in på operation hela tiden att det var någonting. Och jag kunde inte röra på mina fötter längre. Så jag förstod ju att det var någon slags... disconnect kanske mellan hjärnan och kroppen och sådär, men jag var jätteledsen förstås. Men just det här då, när de här operationerna under tiden, så vad tänker man ens då? Var det klart att du skulle klara dig, eller fanns det någon sån här osäkerhet i att du skulle klara dig överhuvudtaget? Nej, när jag vaknades från nedsövningen, då var ju det mest kritiska över. Men det var ju, benen var ju fortfarande en fara på något sätt. Eftersom de var så såriga och sådär, så kunde det komma en ny infektion. Och sen när vi väl tog bort benen så behövde jag göra hudtransplantationer och de fäste inte. Och det var liksom... Döden hade väl kanske... Här ser du brorsan, va? Ja, det är min lillebror. Ja. Mm.
Men sen då, från det här när du då ligger på sjukhuset och du amputerat benen, vad fick du tanken sen att liksom börja träna på det sättet som du sen har? Vad var vändpunkten till din träning? Nej, jag var ju jätteledsen och har tyckt att rehabiliteringen framförallt och lära sig att gå på proteserna var jättesvårt när du har legat raklång så länge. Och så hade jag gått upp väldigt mycket i vikt och sådär. Och jag tänkte att jag måste bli bra. Och hade du haft den känslan hela tiden, just att när livet förändras så drastiskt så kan man få ganska drastiska tankar också om livet generellt. Mm. Hade du några sådana tankar innan du klarade av den här vändningen? Ja, alltså jag hade ju bestämt mig för att jag inte ville leva. För att jag tyckte inte att mitt liv var värdigt att leva. Eller det var liksom inte ett värdigt liv att leva. Men jag började väl märka att alla andra i min omgivning började må så pass dåligt eftersom jag gjorde det. Och det kändes så orättvist mot dem, mina föräldrar och min bror. Och att jag bara skulle ge upp när de hade offrat så mycket för att jag skulle bli bra. Så då tänkte jag att jag måste göra mitt bästa för att bli den bästa versionen av den jag är nu. Och vad blev att du valde att du hittade just tillbaka till träningen? Det var det enda det var ju min frizon. Jag tränade ju innan jag blev sjuk också, inte i samma omfattning förstås, men det var ju det var mitt safe place. Det var det enda jag kunde gå tillbaka till där allt var sig likt och där jag bestämde kanske lite. Där du fick bestämma själv, inte läkare ja, eller? Precis. Ja. Men då träffade du också din personliga tränare Kajsa. Mm. Och vad bestämde ni er för? Nej, först gick jag till henne och sa att jag behöver träna mina ben för jag måste lära mig att belasta. Här ser vi bilderna. Ja, jag måste lära mig att belasta i mina proteser och kunna gå långt och kunna göra alla de här sakerna. Och då var ju benen, jag har inga muskler för mina knän så då måste jag ju ha ganska starka lår. Och jag vågade inte träna ben själv och sen så. Och här ser vi när du börjar springa också. Ja, precis. Jag. Hon skojade lite, eller jag trodde hon skojade. Hon sa, du känns att vi måste få dig att tävla i någonting. Och jag trodde ju mest att hon skämtade. Och det, jag har ju aldrig tränat på den här nivån eller aldrig ens tänkt på det. Men nu är det triathlon som gäller. Ja, nu är det triathlon som gäller. Och hur känns det nu? För nu är det bara några månader kvar. Ja, det känns bra. Det känns roligt. Vilka delar går bra? Alltså, är det någon mer osäker gren? För det är ju löpning, simning och cykling. Det är väl lite löpningen i och med att det belastar benen väldigt mycket i nedtrampet. Så jag får ganska ont. Vi måste vara lite rädd. Eller Kajsa. Försöker vara rädd om mig så jag inte gör illa mig. Men de andra grenarna går bra? Det tycker jag. Ja, det är helt fantastiskt att höra. Sitt kvar så får du ta och äta lite med oss. Helt underbart att ha dig här. Ja, vilken inspiration. Mycket. Ja, verkligen.